God morgon och hjärtligt välkomna till Grötrapports 68:e avsnitt här i säsong GC. Jag heter Hjalmar Nordén och jag sitter här på mitt rum och är ganska nyvaken. Men jag sitter i ett så här lite magiskt ljus, märker jag. Så att, ja, det gör ingenting att jag är nyvaken. Har drömt så konstiga grejer i natt. Jag drömde att jag var åkte snowboard. Jag var åkte snowboard i Göteborgs, i bergen i Göteborg. Det var en massa berg där. Och så plötsligt av någon anledning så var jag tvungen att ta mig till psykologiska institutionen vid Göteborgs universitet. Och jag hade full koll på att den låg uppe vid en av liftarna. Så jag åkte upp vid en av liftarna och gick in där och så kollade jag runt och så kollade jag på den här kartan över det där universitetsområdet som fanns där uppe vid snowboardliftarna. Men så kunde jag inte hitta psykologiska institutionen. Så jag gick in och så kollade jag där jag hade för mig att det brukade ligga. Men det var inte där. Så då så frågade någon, ja men var ligger egentligen psykologiska institutionen? Och då sa man, den har flyttat. Den har flyttat ut till campus. Men vad fan, var ligger campus? Och så var det någon bredvid mig som också hörde detta som frågade, men var ligger campus då? Och då, då svarade den andra knappt på frågan utan sa, du skojar. Och så gick den liksom. Och jag bara, fan, jag vet inte var campus ligger. Ja just det, jag har ju GPS i mobilen. Satt upp min mobil och kollade. Ja, campus låg strax öster om Göteborg. All right. Så jag bestämde mig för att först så tänkte jag ta, jag tyckte att snabbast vägen dit. Jag satte mig i en lift först och började åka uppåt. Men sen så märkte jag att det här kommer ta jättelång tid. Så ja, de här människorna som också undrade var campus låg, de följde med mig och tog samma väg. Men efter ett tag så sa jag bara, nej alltså jag måste tyvärr komma dit snabbt. För jag började bli lite trött och jag ville verkligen komma till psykologiska institutionen. Så jag hoppade faktiskt av liften och sen flög jag ner från berget. Den här gången var det lite så här, sånt här flygande liksom, lite med flaxande armar. Men det gick bra. Så när jag kom ner från berget och skulle börja ta mig österut så märkte jag att jag var väldigt trött i mina armar. Så jag kan inte flyga till östra delen av Göteborg. Satt mig på en buss istället. Men det gick ju åt fel håll. Bussen åkte till västra sidan av Göteborg. Och Göteborg var plötsligt jättestort. Så det tog ända fram till kvällen innan jag insåg att jag var på väg åt fel håll. Och då hoppade jag förstås av. Och då sa någon till mig som också hoppade av. Nej men du, ta in på hotell, du ser trött ut. Du ser lite trött ut. Du tar in på hotell och så tar du en buss tillbaka imorgon istället. Och jag i drömmen visste att jag hade liksom pengar till att göra det. Men nej, jag ville inte ta in på hotell. Jag ville komma dit och få det här. Jo, jag ville komma till psykologiska institutionen. Så att jag måste få flyga dit i alla fall fast jag var trött. Så jag flög upp en bit i luften och sen skulle jag sätta ifrån sådana jättefart sådär. Skitsnabbt, så som Neo åker. Men han flyger skitsnabbt. Så jag gjorde det och jag fick känslan av att det liksom, jag bara var i luften och bara spände mig som fan. Men jag kom ingen vart. Jag stod bara hängde i luften liksom. Och så började det regna. Och det var sent och det var mörkt. Och jag lyckades på något sätt lyckades jag halvt komma in i flyggrejen. Så att när jag tog sikte på en grej så kom jag dit. Så tog jag sikte på en ny grej och så kom jag dit. Och så vidare. Så jag började åka så här stegvis. Men det var kanske 50 meter åt gången. Och det var väldigt långt. Jag hade åkt buss alltså så här, i timmar. Så det här skulle ta aslång tid bara att komma till nästa sidan av Göteborg. Och psykologiska institutionen som jag letade efter. Så jag höll på sådär ett tag och flyga stegvis. Och sen slut märkte jag att jag kom ingen vart och jag var helt slut. Jag var så trött. Och det regnade och jag var kall och blöt. Så till slut så kom jag till ett annat hus i sidan om som där det bara verkade bo några vanliga människor. Så jag knackade på det.
Och de öppnade och sa, oj, som du ser ut, du ser alldeles sjuk ut. Och så sa jag, ja, jag tror nog jag har fått lunginflammation. Och då sa de, ja, det tror vi också. Så de släppte in mig och så visade det sig att en av dem var typ lite doktor liknande. Så han började kolla mig då. Med sina stetoskop och se, och han sa att jag inte mådde något vidare. Jag märkte att de hade en massa tv-skärmar uppe på ena väggen. Och fick liksom känslan av att det här var inga vanliga människor jag hade lämnat oss. De märkte att jag hade märkt till allt det där och såg lite obekväm ut med dem. Så var de tvungna att berätta att när de var liksom de var på flykt från regeringen. Så de kunde inte leva riktigt som vanliga människor. Utan de försökte hålla sig gömda. Så jag satte mig i en stol där vid tv-skärmarna och så märkte jag plötsligt hur min vrist blev spänd. Och så märkte jag hur kvinnan som bodde där, hur hon satt och spände sin vrist. Och när hon spände sin så blev även min spänd. Och så blev jag så här fascinerad, för det här, så är det du som kontrollerar det här? Jag menar, är det du som spänner min vrist också? Jag menar, är det du som... Kan du få folk att göra som du vill liksom? Och då så fick jag först för mig att hon bara kunde göra med just bristen liksom. Men jag sa, vänta bara. Och så bad mig att slappna av. Och då så satte jag mig och lutade mig tillbaka i fåtöljen. Och då kände jag plötsligt hur hon tog kontroll över olika delar av min kropp. Det här är ett stort sår här, för jag hade flugit in och rivit ut. Flugit igenom en buske typ. Och så märkte jag plötsligt, eller jag kände hur liksom huden började flätas ihop. När hon liksom, hon tog över och stängde såret liksom. Och så här, och så gjorde hon massa sådana här små grejer på överallt mig liksom, där jag var skadad. Och hon tog kontroll över det och drev ut det onda ur det liksom, om man säger så. Och det var en jäkligt cool upplevelse. Och sen så efter det så sa hon bara att... Man märkte att det var väldigt uttröttande för henne att göra det här. Ta kontroll över andras kroppar. Men då förstod jag samtidigt varför hon var på jakt. Eller varför regeringen jagade dem. För att de var inte som alla andra liksom. Väldigt filmiskt. I alla fall så... Hon blev trött och tvungen att gå och lägga sig. Och jag var ju också trött, så jag gick och också la mig. Och där någonstans tog drömmen slut. Mm. Den är ganska cool. Jag ser en ganska fet dröm. Yeah. Igår så hade jag en jävligt trevlig dag. Riktigt trevlig dag. Jag och Anders, vi skulle gå iväg och se om vi kunde hitta lite snorkelutrustning. Jag hittade en snorkel och ett cyklop. Det var bland de billigaste jag kunde hitta, men det var fortfarande ett bra märke. Det var Cressy. Cressy är ganska bra. Cressy och Marius är ju bra märken. Men sen så kan man ju köpa billiga och dyrare av dem också. Men jag köpte en billig kress i snorkel och cyklop. Anders kollade runt lite mer. Och ville hitta simfjärn och snorkel och allting. Men han ville gärna kolla på alla butiker. Så vi gick igenom några stycken olika och kollade. Sen så snorklade jag. Och Anders fick prova lite grann. Och sen så... Ja, gjorde bara en liten stund. För vi kom inte ut på det riktigt djupa havet. För det var så mycket storm. Så vi var mest snorklade runt och tittade runt i vår lilla artificiella bassäng. Det är en sån bassäng här typ. Som är som en strand. Med en barriär runt. Och när det är högvatten så flödar det in vatten till bassängen. Så att det liksom, det är en havsbassäng. Med fiskar och allting förstås. Det, liksom, det är bara havsvattnet att ha kontakt med. Så där var vi. Solade lite. Promenerade runt på stranden. Hittade massor med eremitkräftor och de var jävligt coola. De var små svarta med små röda prickar längst ut på benen. Så ut som små giftspindlar, så det var lite läskigt när man höll dem i handen och lät dem krypa runt. De såg så lite giftiga ut med de färgerna. Ja, det var kul. Så eremitkräftor och
strandhänga. Sen så gick Anders och käkade på hotellet. Och jag hade mat hemma, så jag gick hem och käkade. Och jag skulle dessutom träffa Kristoffer, så jag gjorde det. Och det var trevligt. Han satt och spelade gitarr och så sjöng jag till det. Så jag övade lite på sånger som vi ska köra på fredag. Vi ska köra Sommartider bland annat. Och lite annat mys på midsommarafton. Det skulle bli kul. Och vad gjorde vi mer då? Efter på kvällen ska vi köra Fly Me To The Moon. I världens softversion. Han har en idé om hur han vill köra den. Det är lite kul. Det var baskul att leka med den igår. Så vi är liksom inte superrepade på den. Vilket man kan ha som ambition. Men jag är med så här. Jag tycker det är kul att bara köra. Så vi körde igen några gånger. Så ja, den gör vi. Jag körde på kvälls. Som kvällsuppvärmning. Ah, gött. Och sen efteråt så satte vi oss och spelade ett tv-spel. Spelade ett spel som heter Secret of Mana. Så här gammalt rollspel till Super Nintendo. Som man kan väl spela på två på. Och det var väldigt kul. Ja, så det var en sjukt skön dag. Gjorde mycket. Men samtidigt bara kul och avslappnade aktiviteter. Så gick jag och la mig. Pratade länge i telefon med Linda. Som har bokat en ny resa hit. Och det känns väldigt kul. Och ja, trodde jag skulle sova lite längre nu på morgonen än vad jag gjorde. Men det gjorde jag inte. För min kropp är lite stressad och vill tydligen komma igång med den här dagen. Så jag tänkte väl sticka till jobbet nu. Så jag hinner käka lite frukost där. Och sen pyssla med lite grejer innan dagen börjar. Nice. Men ja, ha en nice dag allesammans. Ni som har kollat så här långt, hoppas ni gillar nu min målande dröm. Ha det gött. Vi ses.